I och med att det är datadrivet så kan vi känna den tryggheten och säga att ja, men det fungerar, vi vet att momentum fungerar. Vi kan inte svära på att du kommer få 24, 25 eller 26 procent per år om du håller på i tio år. Men historiskt har vi sett att du kommer att slå börsen i alla fall. Välkommen till The Compounding Lounge, podcasten där vi pratar investeringar. Jag som pratar just nu heter Maria, jag sitter i styrelsen för Stockholm. Till vänster eh, om mig har jag Pablo en av medgrundarna och till höger Levi, också en av grundarna. Idag kommer vi prata om något som verkligen är viktigt när det handlar om kvantitativa investeringar, nämligen backtesting. Så, Ska vi börja med att prata lite om själva syftet med backtesting? Varför är det så viktigt? Det kan vi göra. Det är ju, jag tycker att det är liksom det hetaste att prata om idag. Jag vet att Pablo bara brinner om för all teknik och vill prata om alla faktorer vi använder. Men vi gör ju backtesting för att ja, det finns ju två alternativ om man säger så när man har på med investeringar. Du kan antingen backtesta din metodik eh, eller inte göra det. Och då har du de facto, tycker jag, inte någon riktig metodik. Alltså Det kan ju vara att du går på magkänsla eller eh, tänker på att ett företag ska ha ett jättebra P-tal /E till exempel. Men utan någon liksom data som backar upp att det här är en bra fungerande metodik, hur vet du att du gör rätt? Liksom. För oss på Stockholm är det ju jätteviktigt att vi, att vi arbetar med vetenskap, fakta, att vi testar våra idéer. Och det gäller inte bara vad det gäller liksom tekniken och vår algoritm utan också i marknadsföring till exempel. Att vi tittar på datan och kunder och, och försöker lära oss och, och liksom inte bara chansar och gissar oss fram. Man vill ju veta att man har en grund att stå på. Så ja, att man har riktig relevant fakta att bygga sin strategi på. Ett exempel är ju bara nu när vi skulle köpa nya t-shirts och hoodiesar med tryck. Mm. Så ville jag ha några t-shirts som inte var svarta. Just det. Men man kanske inte säger blått eller mörkblått eller någonting. Men, nej men hur vet du att det matchar vår, vår profil, vår brandbook? Ja. Ja, men, hur viktigt kan det vara? Det är bara en t-shirt. Inte backtestad. Nej, exakt. <laughs> Så det fick bli svarta t-shirts yes. med vit logga. Vi genomsyrar dem helt enkelt, alltså med andra ord hela företaget. Absolut. Det är för Så, att vi inte har testat olika idéer med olika färger. Så Då, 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 då kör vi på det vi vet fungerar. Ja. Tills vi har något annat att gå på. Ibland handlar det om liksom också vad man, att man vet vad man inte vet. Så att säga. Vi vet inte att, att svart är den bästa färgen för oss, men vi vet inte heller något annat. Och då man börjar gissa och testa saker utan att kunna liksom gå tillbaka och se vad de här testerna gav, då, då famlar man ju lite i blindo i mörkret. Liksom. Eh, och det tänker jag även i, i mitt eget liv, liksom, att när man uppfostrar barn till exempel, att man försöker lära sig vad folk har gjort tidigare. Eh, och man bara börjar hitta på egna saker, och, och testa sig fram. Och det, det kan ju fungera men man, har ju liksom bara, man får ju ofta bara en chans eller par chanser. Man kan man ju lära sig av andras misstag. <laughs> Exakt, till exempel. men Jag tycker det är så himla intressant så här att följa lite Stockholms resa, För Det händer ju så mycket hela tiden. Det är ju inte direkt samma eh, kriterier som för två år sedan som idag. utan Nej. Det händer saker på vägen. Mm. Vill ni typ berätta lite hur det kanske och lite mer vad som har hänt under tidens gång? Känns det bra? Ja, ja, men det tycker jag. Alltså, vi kan väl börja med att när vi startade företaget så hade vi inte superbra koll på backtestning egentligen. Vi utgick från en metodik som Christian hade läst sig till. Mycket, mycket böcker och fakta och forskning på det sättet. Men vi hade egentligen inte testat vår hypotes utan bara satt ihop en metod och börjat promota aktier eller vad man ska säga. Det var lite svårt också för att i början så hade vi egentligen två produkter i vår verksamhet. Mm. Det var ju dels momentuminvesteringar där vi rankade aktierna baserat på momentum. Men sen så visade vi också bilder och beskrivande texter på varje företag så att man, lite som Tinder får stocks, att det. du som eh, användare av vår tjänst får ta lite egna beslut. Mm. Och det, var, det är att det går inte på att testa det. Nej, det Om du det är frångår från en metod. Men Det var långt innan min tid. Det måste vara tre, många år sedan. Ja, ja. ja, ja visst. Det pratade vi fyra-fem år sedan. Jag tror att vi gjorde den här pivoten runt 2020. Början av 2020. Ja, lite tidigare tror jag. Vi jobbade utav den med amerikanska börsen och började testa mot den. Men jag tror att vi insåg att vi skulle ha lättare att jobba med den svenska börsen som en start. Liksom. Där vi har vår befintliga marknad liksom, ja, som det ser ut idag. Ja, precis. precis. Men det, det var väl egentligen också mycket det här att det är en ganska lång process att programmera eh, för att använda den här datan. Alltså historiskt när människor backtestar eller simulerar som de säger så då har det ju handlat om att räkna otaliga rader, liksom Excel ungefär fast för hand. Eh, och, så därför förstår man att, att för sig 50 år sedan var det jättejobbigt att drygt att göra ett backtest. Man kanske inte har tillgång till bra dokumenterad data och så vidare. Eh, vi jobbar ju på ett mycket mer modernt sätt nu. Eh, och, och det var väl det som var där, om vi säger för tre år sedan kanske, att vi började ta fram tekniken för att kunna göra de här testerna på ett mycket enklare sätt. Eh, där kan ju du berätta mer om Pablo, såklart. Hur? Vi kanske ska förklara vad att backtesta innebär. Ja, ah, det är bra ju mm, ja. eh, Och Om ni insisterar så kan jag förklara ja. vad det är. Ja. <laughs> ja, sure. eh, men det innebär att man köper och säljer aktier med historisk börsdata på exakt samma sätt som du skulle ha gjort idag. Just. Så då spolar man bandet tillbaka och försöker hitta så mycket historisk data som möjligt. Mm. Och då är det viktigt att du har data som inkluderar avnoterade aktier. Det vill säga aktier som har gått i konkurs eller blivit uppköpta av andra företag. Just det, för det säger ju väldigt mycket om en aktie som har gått i konkurs eller blivit uppköpt. Ja. Det måste finnas i datat. Och det är också därför vi får den här frågan väldigt mycket. Men det är därför vår backtest startar från 2007. Mm. För att alla leverantörer som tillhandahåller börsdata har bara från 2007. Och, eller rättare sagt 2006. Men vi måste bygga upp rankningen under ett tag för att kunna backtesta. Mm. Och ja, så man köper och säljer aktier. Med exakt samma villkor som idag. Och då vet du hur metoden skulle ha betett sig historiskt sett. Om vi var 2008 idag. Ja. Eller? ja. Mm. ja. Och detta eh, gör vi för att inte veta hur framtiden kommer att utspela sig. Men för att du ska få ett hum om hur det kommer att fortsätta. Eh, och desto längre data du har, desto mer säker eh, blir dina prognoser. Såklart kan ju framtiden inte bli helt annorlunda. Men eh, ja, det är som med eh, väderprognoser. Du kan aldrig veta om det kommer regna imorgon eller inte. Men Nej. baserat på tillräckligt mycket historiska modeller så kan du. Allt handlar ju om sannolikhet. Ja, hur stor chans och sannolikhet är det att någonting faktiskt inträffar? Mm. Och hur mycket data har vi att backa upp det med? Mm. Men jag är lite nyfiken på hur går, en sån här, eller hur går backtestning till rent Programmeringsmässigt, hur, hur gör man? För jag har själv ingen koll alls på det här. Nej, men ett exempel som vi kan ta, det var ju när du sa åt oss att eh, exkludera antingen A eller B-aktier av ett företag. Just det. det hela börjar ju med att vi kommer på en idé på ett sätt som vi vill förbättra algoritmen på. Jag säger bara gör så här, jag har ingen aning om hur man programmerar det. <laughs> men hur kom du på att, eh, det där med A och B-aktierna? Um, för att just om man har A och B så innebär ju det att man har dubbla risken. Eh, och liksom sådana här saker kommer man ju på. Stocks som är ju en startup. Man kommer ju på saker under tidens gång hela tiden. Och just en sån här D eh, så liksom säger jag den till dig att man bör exkludera en av dem. För annars blir det dubbelt upp helt mm. enkelt. Om det nu skulle råka bli så att den skulle komma med. Mm. Och rent tekniskt, eh, det går till på så sätt att man måste programmera in en ny parameter in i koden. Det är det första steget och det blir en liten funktion i det här fallet som bara, säger, som bara kollar om vi har ett företag som har en ticket, det är själva aktiekoden. Och om vi har till exempel A och SSABB då ska vi exkludera en av dem så att vi inte köper båda aktierna samtidigt. Mm. Och sen så kör vi igenom backtestningen med historisk data med den här nya funktionen. Och så ser man om utfallet blev bättre eller sämre. Just det. Och om det blev bättre, historiskt sett såklart, då bestämmer vi oss för att eh, inkludera det i så fall in i algoritmen. Just det, om det känns liksom bra med risk och allt, ja. allt som har med det att göra. Just det, för ni skickar ju ut sådana här långa listor ibland mm. som jag så här försöker avkoda och se vad det står. Och det står liksom alla, alla kriterier inklusive eventuellt utesluten här då. eller... Mm. Ja, inkludera det här och då kör ni igenom det via någon, liksom, någon backtesting då mm. Visar jag och får ut en, alltså, tusentals olika kombinationer. Det måste ju vara otroliga mängder data. Du kan förklara lite mer. Uh, ja, alltså jag är inte lika teknisk som dig, men, men det handlar ju om att man har den här databasen med alla aktier som har existerat sedan 2007. då. Mm. Uh, och även inkluderat då om de har haft splittar eller liksom andra förändringar i aktierna mm. såklart. så datan delningar så, och ja, alla Ja exakt, datan ska vara så ren som möjligt. Uh, och sen så uh, kör ju du liksom ett, ett test som att vi handlar. Och det är du som har byggt hela programmet inklusive uh, liksom, uh, alla delar av det, alla mikrotjänster och så vidare. Oh. Uh, och uh, när, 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 när vi får ut resultatet, vad var frågan? I ja, för du nämnde att vi kör en massa olika kombinationer. data? hur går det till? Ja, det är ju intressant, verkligen. Det handlar ju om att ett enkelt test med x antal parametrar. Då ska du räkna, lägga in alla de här, kolla efter alla de här aktierna och ranka dem baserat på de här parametrarna som vi använder. Och Sen spottar du ut, ja, men den här aktien gick bäst, köp den. Och så köper algoritmen och så ser vi om efterhand, ja, men gjorde vi en bra vinst? Var det värt det? Eller gjorde vi jättedåliga vinster? Och då har vi ju... Man kan ju inte sitta och köra ett test i taget hela tiden Nej. manuellt. Utan Poängen är att det ska vara automatiskt systematiserat. Så då lägger vi ihop jättemånga parametrar och testar massor av kombinationer. Vi pratar ju om eh, en aktier så att säga, Vi ska köpa 10 aktier men det är ju kanske 6000 aktier något historiskt i databasen. Om, det är, om vi räknar från 2007 till, till idag så är det ungefär 177 mm. månader. Ja just det. Så vi ska, 177 gånger vi ska göra det här jobbet då. Och sen har vi x antal, jag vet inte, mellan 10 och 100 olika faktorer som vi vill prova. Och alla de faktorerna vill vi kanske prova i ta till exempel att vi vill kolla på vi vill vikta de faktorerna också. Eh, och Då blir det ju en matematisk övning. Eh, jag kommer inte ihåg vad, vad den matematiska termen är, men i princip så tar du ett, gånger två, gånger tre, gånger fyra, gånger alla de här kombinationerna som du har. Så det handlar om att du kommer upp i, i miljarder datapunkter egentligen. Det tar inte det otroligt lång tid att få ut någonting? Alltså, det tar, ja, i, ibland så kan det ju köra, köra sig några timmar till några dagar. Men du sitter inte och övervakar det hela tiden. Nej, datorn gör ja. allt. Och Vi försöker hela tiden att göra saker och ting ännu snabbare. Så Ganska nyligen så blev vi lite trötta på att sitta och vänta. Och Då införde vi cashning bara för att saker ska köras lite snabbare. Istället för att vi hela tiden behöver hämta samma information från databasen, samma priser, så kan vi casha det istället så att det går snabbare att få ut dem. Och då sjunker testningstiden, men det är fortfarande flera timmar kanske ut, alltså det upprepas? Ja, men det som är en... Äh, äh, Saker och ting går snabbare att exekvera för att den återanvänder det. samma information. Mm. Ja. Det, det som jag tycker är liksom intressant att ta upp är ju att äh, den här datan som, som vi sparar, äh, det är ju... Vad ska man säga? Det är inte bara att vi, vi tar och stoppar, matar in alla möjliga datapunkter vi kan tänka oss. Och hade de en manlig eller kvinnlig vd? Eller. Dels är vi begränsade till den data som finns för vi vill att den ska vara så ren som möjligt. Ibland vill man kanske ha datapunkter som faktiskt aldrig, som inte har sparats eller inte har existerat så vi är begränsade till det. Men det är också någon form av intelligens bakom. Vi väljer ju ut vilka faktorer såklart som är intressanta att titta på baserat på den här researchen som är gjord sedan tidigare, då, Framförallt av Christian, men, men vi har ju blandat oss i det och försökt förstå. Så momentum till exempel är ju det är ett aktivt val att jobba med det som faktor. Det är inte bara en av miljarder grejer vi har testat, utan det är ju ett väldigt fokuserat test ändå, även om det handlar om miljarder datapunkter inom momentum. Ett konkret exempel kan ju vara att vi väljer till exempel inte att införa en ny parameter till exempel moving average, mm. där vi bara kollar på hur mycket har priset i genomsnitt rört sig de senaste tre dagarna. Utan vi kollar istället på moving average 50 eller 100. För att vår metod, vi vill ju ombalansera en gång i månaden. Därför behöver vi ha en längre tidsperspektiv än att bara titta på de senaste två dagarna. Det blir mer relevant. Ja. Sen slänger ni in ibland lite olika förslag. Det kan vara 150 och 200. så att man man ser Ja. Vad har faktiskt funkat ja. historiskt sett? Vi känner på så att ja, men någonstans runt 50, 70, 100, 200 till exempel. Att det är någonstans där vi bör testa mer. Och därför tar vi dem. Men vi testar inte med moving average 1, 2, 3, 4. Nej, eller typ tusen. Mm. Nej. Nej, exakt. Men det som är intressant tycker jag är att vi också, vi har gjort det här i omgångar, itererat oss fram. Och det har ju ibland varit äh, saker som, som äh, som, som vi liksom vad ska man säga vi jobbar med till exempel momentum, det är väldigt tydligt fokus på det. Och då har vi sett att vi, vi misslyckas aldrig med momentummetod Vi har gjort tiotusentals kombinationer av olika momentumalgoritmer Och ja, det finns några som bara producerar typ 1% procent avkastning per år. Och det är ju ganska dåligt, men det är fortfarande en positiv avkastning. Liksom. Så vi kan se en, ett, ett tydligt mönster också i all den här datan som vi får ut. Inte bara datan vi stoppar in, men datan vi får ut. Så kan vi se att ja, det funkar faktiskt. Momentum producerar positiva resultat över lång tid. Eh, och sen har vi kunnat forma algoritmen lite mer. Även när vi tar algoritmen som den ser ut idag och tweakar den lite. Så kanske det handlar om hundratals varianter på just den algoritmen med lite olika faktorer. Och då ser vi att ja, men alla de här hundratals varianterna levererar resultat någonstans mellan 15 och 40 procent i, i årlig avkastning. Liksom. Då, då är det ganska tydligt att säga okej okay, oavsett vad som händer i framtiden oavsett hur, hur sannolikt det är att det här fungerar eller inte så vet vi att du kommer att slå börsen. För att det, är liksom, det finns ingen historik där du misslyckas med att slå börsen. Det är därför vi är så säkra tycker jag. Det är så skönt att kunna säga att vi, vi har en garanti, vi säger att du kommer att slå börsen. För att vi ser att det här har fungerat historiskt. Och vad händer om vi inte slår börsen? Ja, då får man sin avgift tillbaka. Och Det, det handlar om första året. Och det, visst, egentligen ska man, ska man vara långsiktig ska man kolla över många fler år mm. än ett år såklart. För det är ingen som förväntar sig att spara på börsen i ett år och sen vara liksom, finansierat fri yeah. och sluta spara. Men men det är så vi har valt att lägga upp det för att kunderna ska ha en chans och vi ska känna att det inte det är inte deras fel om de misslyckas. Utan då men är det lite vi... En extra trygghet helt enkelt. Ja, exakt. Vi tror ju så mycket på algoritmen. Ja, exakt. Och det är det jag ville komma fram till. Att, att det, I och med att det är datadrivet så kan vi känna den här tryggheten och säga att ja, men det fungerar. Vi vet att momentum fungerar. Vi kan inte svära på att du kommer få 24, 25 eller 26 procent per år om du håller på i tio år. Men historiskt har vi sett att det kommer att slå börsen i alla fall. Mm. Vågar vi säga liksom någonting om framtiden kanske? För det här är ju något som ständigt ändå utvecklas. Sker det liksom, händer saker just nu? Kontinuerligt, ja, ja <laughs> absolut. Vi kommer att släppa mycket mer information om det. Vi testar ju hela tiden för att se till att vi, att vi har tänkt rätt och validera våra, våra idéer historiskt. Varje månad släpper ju du en ny version för att visa att nu har vi testat med en datapunkt till. Precis. Resultatet blev liknande eller lite bättre, lite sämre. Så det vi gör varje månad är att vi kör samma backtesting som vi alltid gör, men med den senaste månaden mm. som har löpt. Och Det är också en trygghet och en bekräftelse på att det faktiskt funkar alltså löpande i ja, framtiden exakt, också. Exakt, och det, är ju det, det här med sannolikhet kan man ju prata i, liksom vi skulle kunna ha tio avsnitt om, om sannolikhet och hur man räknar. Men eh, det handlar ju om någon form av, eh, vad ska man säga, lite, lite vett, så här, alltså, eh, vanligt folkvett. Man pratar ibland om att ja, men historik är ingen garanti för framtiden. och Det är, det är såklart en sanning i det, för du kan aldrig förutspå framtiden. Eh, många backtester som jag läst om, då handlar det om att jo, men, Apple till exempel, den, Apple och Amazon de har gått skitbra de senaste 20 åren. Hade du bara köpt dem för 20 år sedan så hade du varit miljonär idag. Ja, det är sant, men det är ju ingen garanti för att Apple och Amazon kommer gå bra i framtiden. Men däremot metoder och strategier när man pratar om mer allmänna termer, då är det lite lättare att säga att ja, men, om du tänkte på ett visst sätt på börsen, om börsen betedde sig på ett visst sätt i allmänhet, då kommer den förmodligen fortsätta göra det. Ja. Och någon mm. form av riskspridning också. Istället ja. för att köpa en aktie för Givetvis. 13 år sedan. Det sunkar ju inte. Nej, exakt. exakt. Men, men jag tycker att det är, det är viktigt att poängtera det. Att, ja, historik är ingen garanti för framtiden. Men det finns ju bättre och sämre historik såklart. Som är mer eller mindre relevant. Absolut. Och bra sätt att testa det på med tanke på att alla, liksom overfitting har vi pratat ja, mycket visst, om. Och, just det. Det är något som vi jobbat som hårt med. Och med tanke på att vi hela tiden testar på löpande olika datapunkter och olika datumpunkter, desto mer trygghet Precis. får vi att det verkligen, verkligen funkar. Man försöker testa med olika typer av datasätt. Precis. Bara så att algoritmen inte har blivit lärd att köra ett visst mönster. Optimerad liksom på ja. ett, en enda datapunkt. Liksom, ja, är det man ska säga exakt. Och det är också, vi jobbar med en kvantitativ metod. Det betyder att har man 177 månader så, som man liksom kontinuerligt jobbar mot. Har en av de månaderna gått eh, dåligt så, så liksom, då har man 176 andra. Så det blir någon form av procentuell övning. Så här, hur ofta har vi rätt? Eh, hur sannolikt är det då att vi kommer fortsätta ha rätt i framtiden? Eh, eller Om det går dåligt, varför går det dåligt? Gick börsen också dåligt? Alltså man kan se väldigt tydliga mönster om, om en sån här metodik är eh, om den är smartare än börsen. Om man säger så. Eh, det har vi sett på vissa tester att ja, ibland har vi, har vi tester där allting går sämre än börsen. Och då kan vi säga att ja, men det här är inte en metodik som den har inte funkat historiskt. Det är inte sannolikt att den kommer att funka i framtiden heller. Just det. Jag tycker det är så intressant att prata om. Och att vi alla tre brinner ju för backtesting i mm. på att ni jobbar med det och jag jobbar med det i min, liksom min egna trading. Mm. Så. Men det, det börjar ändå bli dags att avrunda. Vill vi eller vill ni säga några, liksom, några sista input till våra lyssnare? Ja, utan att avslöja för mycket. Men vi, vi får ju oftast frågan om man kan få mer information om backtestningen mm. Och idag har vi bara det på vår startsida. Där man kan se hur algoritmen har fungerat historiskt. Men vi planerar på att lansera en ny undersida eller en ny sida på vår hemsida där vi förklarar mer i detalj hur det fungerar men även visar mer siffror som standard deviation och sharp ratio men även ser hur många månader av, de här, av hela den här perioden var gröna eller röda vad var den största uppgången, största nedgången och så vidare. Just, helt enkelt inte en nyckeltal för att se prestation över antingen ett år eller över längre tid mm. sen start. Liksom. Ja. För att just kunna jämföra strategin som den ser ut idag med, med börsen helt enkelt. Mm. Ja, jag skulle vilja tillägga också att har man frågor om det så får man ju jättegärna vända sig till oss. Och vi tycker ju, som sagt, alla vi brinner ju för det. Man kan sitta en hel dag och bara prata om det. Så är det någon kund eller, eller annan som vill veta mer, eh, hör av er. Och har ni idéer så hör av er. För vi tycker att det är jättekul att testa nya saker och prova. Så att, eh, det är bara shoot. Härligt. Med de orden så är det dags att tacka för oss. Stort tack för att ni delar med er av tack. backtestningen och backtestningen i Stockholm såklart. Och stort tack till dig som har lyssnat på The Compounding Lounge.